Men jag vet inte vart du gick. Jag dog. Jag är ju fortfarande kvar i det första rummet. Ja, där. Hej. Nej. Vi ska hitta fem kors. Men... Vad fan sprang han nu då? Där. Hej. Vi går in hit då. Ja, det var här jag öppnade. Jag öppnar den här. Jag vågar inte. Kom. Vi kollar de här först. Var bakom dig. Okej. Okay. Jag går... Okej, okay. Går in här. Det står error. Men det står error. Det står error här i hörnet för mig. Här är inga error. Ja, men det är väl att det är något jävla skin jag inte ser något. Troligtvis. Okej. Okay. Fina fisk. Vad står det? Born, och så är det någon hand. Stänger du. Nästa dörr då. Jag väljer den. slå på det här. Är det någonting? Där är också en lång kropp. Som är censurerad. Ja. Och du kan ju gå in där om du vill. Där går inte jag in. Du går in. In med dig. Aj! Fan, ja, det verkar väl hyfsat säkert. Men, detta är läskigt. Fan är du? Här inne är du. Nej, nästa dörr. Jag går in. Öppna dörren. Hallå. Är någon här inne? Nej. Men akta på det. Men åh! Då slår man sönder den, vet du. Kan jag slå sönder det här? Ja, fan. Det är gjord av... metall, typ. Nej, sån här är gjord av porslin, men ja. Okej. Okay. Kan man lite. Okej. Okay. Oj! Det här rummet har jag öppnat. Wow. Han försvann. Stänger dörren. Han... Det står dangerous. Danger. Okej. Okay. Jag är bakom dig. Vad är det där? Jag tror det är elkablar. Så. Det var tur att jag duckade. Ja. Öppnade du någon dörr eller? Ja. Ja, där. Och du där är någonting. Vart var vägen? Jag vet inte, du skrämde mig dock. Och du skrämmer mig. Åh, någon kod eller någonting. Nej, men sluta. Vi vet inte kan. Nej, men nej, tack. Vi är tillbaka här nu. Det verkar som vi måste gå ner här, Albin. Du är livrädd. Fuck you. Det var skrek. Devil's Flower. Det var ju den som var på väggen. Okej, hur går första kom nu? Du går fan först. Righteous man whose heart rots in south. Then he heads west just to find his family killed. Syd, sen väst. Finns det något mer? Nej, den där var inte så trevlig.
syd, väst. Flytta dig. Kan du gå runt mig? Så, tack. Jag har ett kors. Men vill inte att vi går dit. Gå dit. Trots honom. Ett kors förstört. Okej, okay, syd och sen väst. Och vad betyder det då? Och så mitten. Det funkar inte. Syd. Vänta, då är det syd. Öst. Väst. Nej, vänta. Syd, väst. Öst. Nordväst. Nordväst. Ingen aning. Vart tog du vägen? Jag har ner igen. Jag tror vi måste hitta oss med. Vi har syd och vi har väst. Jag tror vi måste gå tillbaka och hitta något mer. Nej, inte där. Det måste finnas något mer här. Ja, det finns nära dörr vi inte kvar sen. Ja, just det. Fan vad ont i... Fan vad ont i bröstet jag fick av det där jävla jamskarret alltså. Helvete vad rädd jag var. Alltså... Ja. Det där var hemskt på riktigt. Och gå du först. Okej. Okay. Jag tar lite mer avfall. Vad är det här? Jag vet inte. Det verkar inte finnas något här inne. Down. Ner. Här finns något. Har du gått in eller? Nej. Gå in då. Okej. Din tur. In. Error. Det är tomt. Två dörrar är här. Jag tar det. Oh. Den där dörren vill de inte att vi ska gå in i. Nej, jag märkte det. Men den där går jag verkligen inte in i. Det är ett jävla badrum. Oh, här var ett kors. Slår du sönder den? Hur många kors var det? Fem. Vi har två. Ja. Ny liv, är du med? Och nu är det detta rummet. Oh! Då han när du klev in här. Eller var han pålad? Han var pålad. Okej. Okay. Jag tror det var något häråt. Nej, de här rummen har vi kollat. Jag har kollat dem alla. Nej. Vänta, här har vi inte kollat. Jo, vi kollar den här också. Nu, det här kollade vi till först. Men vad fan tror du vägen om? Här, bakom dig. Okej, vi vet syd och vi vet väst. Sen borde de gått öst. Nej, men alltså... Finns något här inne? Stängt. Här är dangerous. Ja. Här var det väl vid ord något? Jag antar att det bara finns ett hål att gå tillbaks i, ner där. Ja, och det måste ju finnas liksom någonting. Här har vi en dörr. Ja. Var är det? Mellan 1 och 6 och så står det mitt emot 7 till 9. Ja, okej. Den är låst.
Då är det bara ner här. Vart var den nu igen? Vart fan var det? Här var det andra korset. Fan är du? Syd, jag gick ner där mellan syd, sen väst. Detta är riktigt pussligt här. Men jag hittar det inte. Du vet där med den blodiga texten skriven på. Ja, jag vet vart du menar. Här nu vet jag. Vad händer nu? Jag vet inte, jag slog på ett badkar. Okej. Hjärtat rutsnar söder. När han går västerut så hittar han sin familj död. Detta är ett pussel som är... Vänta. Ja, vi var där inne. Men... Det var härifrån vi kom först. När han går, vad sa du? Vad sa du att han gick så? Hans rutsnande hjärta är söderut och när han går västerut så hittar han sin familj död. Det var det. Det måste det vara. Men om han går söder, då måste han gå norr, tillbaka och sen går han västerut. Men det... Ja, jag vill bara egentligen, helt ärligt, bryta mig igenom den. För att jag knäcker... Vi måste försöka klara det. Vänta. Det är inte blommans nerritad. Vad menar du? Den är ritad så. Och vad med hur är så? Kom, kolla. Alltså den är ritad så att den syns typ så. Så. Eller någonting. Not en så. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fy. Det är en som saknas. På denna som är ritad här. Vilken är det? Den som går öst. Okej, då har vi en bit. På väg. Ja, det måste vara något mer här nere. Vad är det med? Det där rummet verkar inte ha någon... Jaha. Den är fast. Den menar jag. Inget där i. Nej, inget här heller. Nej.
alltså, om han går öst, söder, väst. Vad säger han? B och sen säger han fisk. Bredvid texten, vid hörnet på texterna. Vilken text? De där som säger att han går söderut. Och... den fisken. Inte sil. Jag kan inte hitta. Jag hittade det här lilla svarta skåpet innan som jag ändrade. Den här lilla. Tryckte jag på den och så slocknade lampan på den. Ja, men det var för att det stängde av troligtvis strömmen så att man kan gå där. Nej. Ah, fan. Det måste finnas någon... Vi måste ha missat någonting. Pojken på bilden. Nej. Familjen på bilden. Aj. Ja. Alltså det här jävla spelet ibland alltså. Aj. Men herregud. Jag kommer inte på vad man kan göra. Okej. Okay. Ja. Vad är det vi missat? Något i taket kanske. Det står inget i taket heller. Toaletterna då? Står inget på insidan eller utsidan av dem heller. Här inne. Här är något rutat. Här är också något rutat. På toaletten. Ja, någonstans. Den där toaletten. Vilken toa? Här nere i de här gångarna, liksom. Vänta, här står det också någonting. Då, var gick du hem? Men jag är här, nere. Ja. Jag menar här. Jag menar... den toan och den toan står det saker i. Ja. Men sluta. Vad? Den blockerar ut mig. Det är inte jag, så du är medveten om det. För det där hände mig också. Jag höll på att skälla ut dig också. Fisk. Sen säger han något som ser ut som en sexa. Sen en påle i ett hjärta. Sen Y typ. Och ett B. Och sen... ingen mer. Varken i takgolv eller nacke. Vänta, vad gick? Vänta.
Kommer du på något? Nej. Fan, vilket svårt pussel. Man ska tydligen kunna lösa det med detta. Med vad? En triangel, ett x och y. Ja, jag tror inte de har ritat det till papper och skit som de har lagt ut förhoppningsvis. Vänta, först så går de söderut. Sen går de väst. Sen så måste vi lista ut de andra två. Det där typ S där och Y, eller vad det är. Det är söder, väst. Vänta nu. Och om jag kanske har knäckt det. Lyssna här. Det är söder och sen väst och sen sydväst och sydöst också, tror jag, inblandat på något sätt. Oj. För att det är en massa kors vid typ en sån här stjärna och det ser ut som att det skulle kunna vara, och så står det break the devil's closer. Vadå break the devil's close? Jag vet inte. Var hittar du det? I det här rummet. Det var fan var det. Break the devil's crosses. Ja, precis. Du vet min engelska. Det är de där korsen vi ska hitta. Ja. Nej, jag hittar inget mer. Inte jag heller. Jag vet inte fan om vi ska ta oss. Det står ju inget mer, så alltså jag stör mig som fan. Ja, tack. Han dör här också. Här har vi. The dangerous door. Var är du? I det rummet med stolarna. Jag har två dörrar. Tar den här. Åh, här var ett kors. Och här var en död kropp som jag verkligen inte går in till. What the fuck? Titta dig. Ja, tack. Fuck you! Jag slår på honom. Oj. Wow. Jävlar! Karma. Vad hände? Det bara small här. Där jag var. Aj. That's what you get. Vart är jag nu? Här är jag. Okej, du öppnar denna dörren här innan. Här är det andra skåpet ju. Vilket är skåp? Ja! Vad gjorde du nu? Kolla. Jag löste upp denna dörren.
Vi har, var vi? 3-4 korsar. Jag vet inte. Ja, oh, detta är här ju. Gå in då. Checkpoint! Crowbar. Och här är ju bara helt rosa. Du kan ju gå först. Det värsta är att jag ber dig gå först och så typ pressar jag mig igenom. Ja, så står du i vägen och bara, nej, jag ska gå först nu. Ja. Här är kors. Okej, hur många var det vi skulle slå ihjäl? Slå sönder? 5. Hur många har vi slagit? Jag vet inte. Ja, men det bör ju hända något när vi slår sista, liksom. Eller? Det tycker jag också. Här har vi en trapp. Du hoppar på mig någonting här. Robban, häråt. Ja, vänta, vad finns här bakom då? Jag tror inte det går att slå sönder. Vart fan är du? Literal Easter egg. Det är en bild på ett påskägg. Vart är du? Här. Var är här? Bakom dig. Vart gick du? Jag bara kröp in här under lådorna. Gå och kolla vad som finns på andra sidan. Sån här onödigt tjafs ju. Det är ingenting. Åh oh, jävla, ett ägg. Ja, så ser du vad där står. Literate Easter egg. Bokstavligen ett påskägg. Ja, är det Easter egg betyder påskägg eller? Ja, du vet den där dörren vi inte kunde öppna innan som var 7. Ja. Det är den. Båda bara tvekar. Okej, någonting måste hända. Så vi snår. Oh! Ja, något hände. Ja, du kan gå in och slå på den där tavlan om du har lust. Händer det något? Något läskigt ljud dök upp. Hej då. Vad gör du? Stäng det där. Error. Din tur. Jag har valt den där. Det är din tur. Wow. Oh. Vad hände? Jag tror det sista korset är här. Gå in då. Det är din tur. Det är ditt rum. Det är ditt rum. Du får gå in då. Och du kan ju hänga med då. Gå först. Ja, där är den. Spring. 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 Där. Kolla. Ja. Kolla där nere nu. Den är öppen. Vi måste ta oss dit. Okej. Kommer vi ut då? Här ut här. Vad det laggar. När jag springer in i det. Jag är rädd. Jag kan ju säga spring för allt ditt jävla liv för att du kommer lite typ dö eller någonting. Ja, jag vet. Jag får inte röra mig. Varför får jag inte röra mig? Fuck! Det är en kodlås! Fan! 0! Vad var det för kod? Jag vet inte. 8 0 8.
5. 085 någonting. Nej, 085. Ja. Någonting. Ja, 085. Det måste finnas någon bokstav till. Jag hann inte med. Jag hann inte med dörren. Den var det. Alltså 085. Och sen någonting. Ba! Alltså det där är så jävla tråkigt när de sätter en sån där varelse som rör sig hela tiden. 085. Har du det? Nej, inte än. Jag undrar vad monster det är. Där är den. 3. 0853. 3. Kolla där. 3. Ja, 0853. Nej, fuck. 5. Han, jag öppnar. Nej. 0853, okej. Testa det. Vänta. Där dök han förbi. Var har vi dörren? Häråt. Där är han. Nej, det var du. Häråt. Var är häråt? Där du kommer från. Åh, vad jag öppnar den. Är den igång? Var fan sprang du hen? Jag springer om... tillbaka till framtiden. What, är det referenser? Det är låten. Var det slut nu eller? Ja. Yeah. Yes. It's a pumpkin. Sköt du mig? Ja. Var det där slutet eller? Ja, det var slutet. Ja, men då får jag ju säga så här. Tack och hej då till YouTube. Och ja, tog lite tid där vid Robbans förklureri av det där. Och... lite sånt. Lite fusk och lite grejer, eller hur Robban? Det är det vi gör bäst, liksom, så... Eller hur? Ja, typ. Fast nu har jag faktiskt jävla lust att se vad det fanns bakom It's a Pumpkin. Grejen, det var någon dörr där. Då får man köra sån no-clip. Hur no-clipar vi då? Tryck på V. V. Hålla in V och gå, eller? Mm, där är ingenting. Det är ingenting mer. Nej, du bara tryck V, liksom. Men där är ingenting där bak. Nej, det är ingenting. Nej, men då säger vi hej och tack och puss och kram ifrån oss. Och hoppas... Åh fan, ta denna banan. Ta den här banan. Hoppas ljudet funkar också, för att det här var en random inspelning så Robban inte visste om. Så... ja, så vi hörs i framtiden och ja, hej så länge!